etiketten där. Mm. Och den här vingården startades av Mark och Sarah Driver 2010, så pass sent. Och man valde den här platsen på grund av de geografiska och klimatmässiga förutsättningarna. 2012 så odlar man sina första 20 hektar och numera är man uppe i hela 93 hektar. Man odlar de klassiska druvorna även här då, Chardonnay, Pinot Noir, Pinot Meunier, men också lite Pinot Gris och så som man gör stilla vin ifrån. Mark Driver, han har också gått i bräschen för just det här vi är inne på, att få till en snävare geografisk indelning av de engelska vinerna, vilket han jobbar på med Sussex Sparkling, som man kan se på etiketten här också. Mm. Den här producenten var ju en av dem vi besökte när jag var med dig alltså vilken satsning. Vilken satsning, och vi hade också förmånen att prova hans vintage innan det blev släppt. Den här 2014 som är helt outstanding. Han gör oftast Blanc de Blanc och Blanc de Noir. Sen gör han en rosé. Etiketten är just den här, apropå årgångs eller jordmån, det här är The South Downs. Så han bestämde en väldigt modern etikett, vilket jag tycker är väldigt vackert och tilltalande. Mm. Men det är han som vill verkligen att man ska prata om Sussex. Han vill att alla ska gå på baren och istället för att fråga efter glas English Sparkling, han vill att man ska fråga efter glas Sussex, precis som man gör en champagne. Så han jobbar hårt för, jag tror han har faktiskt vunnit den regel. Så han Ja, som jag förstått har han också gjort det. Och sen vet jag inte om han har trädit i kraft eller inte, men han har ju kämpat hårt för det här länge. Ja. Men jag är så imponerad av just den satsningen. Så nu ska vi, det är så dedikerat. De måste ha plöjt in så mycket pengar och så mycket energi. Bara så att starta upp det här. Han har jobbat i Hongkong med finans. Ja. Han har jobbat i London med finans. Och det är det jag sa med eldsjäl. Ja. Att satsa. Han har många motgångar för att han satsar i Sussex. Och han har vind. Det är många som brottas med djur och regn. Men han har till och med vind från kusten som kommer upp. Ja, för de ligger ju beläget i Alfriston. Väldigt nära kusten. Ja. Och det är vinden som gör både det bra och dåligt. Här, upp, så han ligger väldigt nära kusten. Mm. Och Alfriston är en drömställe apropå afternoon tea. Man frågar varför Alfriston. Dels finns det English Wine Center som man kan besöka på ena sidan av Alfriston. Där de har alla de här vinerna och framförallt stillvinerna som är värd att besöka. Okay. Och sen går man igenom det här lilla mörden i Midsommarby. Eller hur? Ja, det var väldigt fint. Med de här gamla Tudor pubs och allting. Ja. Och så mysigt, och där kan man sitta och dricka äta afternoon tea. Och så på andra sidan har man Rathfinney. Ja. Så att han har satsat stort och high tech. Ja, high tech. All in, så att säga. All in. Men är det vanligt i England idag att folk vågar göra den här typen av satsningar? Nej. Men nu hade han ju pengar så att säga, från tidigare erfarenheter, men det här måste ju varit en unik. Det är ovanligt. Det är ovanligt. Man är helt beroende av väder och vind och fåglarna. Ja. Så att det var han som berättade, tror jag, om grävlingar som kom ut på natten och vet precis när druvorna ska plockas. Ja, precis. Ja, exakt. Ja, och så kommer man ut. Antingen har fåglar tagit dem eller grävlingar har tagit dem. Så att, det är väldigt mycket de brottas med. Jag är verkligen är imponerad av deras satsning. Ja. Vi måste smaka på det här också. Då. Och så, vad skulle du, om du skulle beskriva det här och vad är det som gör det här? Vad är det unika med Rathfinney i deras stil och vad de vill ha fram? Det här är verkligen Sussex. Mm, är det? Mm. Det är verkligen Sussex. Det är alla har sin olika stil, men jag tycker den här det är verkligen kvalitet. Han har satsat på det är inte så mycket restsocker, men det är ändå en frukt i vinet. Väldigt balanserat. Ja. Jättebalanserat, men också väldigt stram, eller det är som säga linjärt. Det är som ett laserfokus. Precis som honom fokuserar. Ja, med en enorm koncentration. Mm. Men också någon sorts grön örtighet. Ja. Ung. Det är fortfarande ung. Ja. Så jag ser verkligen fram emot när han har några reservvin, vad han kan återkomma. Ja. Återkomma. Ja. Jag tror det kommer bli väldigt, väldigt intressant att följa honom. Ja, det tror jag med, verkligen. Mm. Men det är också intressant, man liksom har Night Timber i en enda som en föregångare. Och då Marcus Serra som kommer som, det är bara 12 år sedan de började
som de grundade firman. Han, och som en nykomling som ändå så här, som också har pluggat på Prompton College, som är den agriculture college som jobbar väldigt mycket med vin som finns i Sussex. Och han blev helt tagen och bestämde sig att nu ska jag satsa allt pengar på det här. Jätteroligt. Så att jag ser fram emot att följa honom. Ja.